Va? Ser du så väl? Ser att det är tomt. Offside. Ja, det är det. Det är det. Du åker en vardagsmatch. Ja, men shit. Tore. Ja, det finns många en i tre. Ja, det finns precis bakom här. Men är det så gott som dags? Ja, det är perfekt.